Tjenare, mitt namn är Oliver Andersson och välkommen till en helt ny video här på min kanal! Jojomensan, så är fallet och jag har varit borta ett tag som vanligt därför att jag jobbar väldigt mycket. Jag har inte tid att hålla på med det här, men jag vill göra det. Så jag gör det ibland, när tiden finns. Idag så ska jag faktiskt snacka om en liten Instagram-pryl. Och vad är det för Instagram-pryl? Jo, det är hur jag laddar upp mina bilder på Instagram. För att jag fick faktiskt en förfrågan på min Instagram. Jag la ut den här bilden på ett par studiohörlurar som är ett par sjukt bra in-ear-pods-lurar, eller vad man ska säga. Det är sådana här du ploppar in. Jag kan visa här. Titta, man drar ur dem. Ingen sladd, ingenting sånt häftigt. Earpods-kopior kanske folk brukar kalla de här. Men de här är från Studio. Jag har faktiskt en väldigt fin rabattkod till er om ni vill köpa ett par studiohörlurar. Den kostar ungefär 1500 spänn. Men med min rabatt Oliver Andersson 15 så får du 15% rabatt. Sjukt bra hörlurar. Ja, det här är ett samarbetsinslag. Titta. Värsta snygga lådan med så här läderband och grejer. Vi fick en kommentar på den bilden. Där man skrev, kan du inte göra en video där du visar hur du från grunden gör en Instagram-bild? Fota, redigera, skriva och ladda upp. PS, du är min förebild inom fotografering. Tack så mycket. Kul att höra att jag är en förebild, vilket är helt sjukt. Jag fattar inte att jag kan vara en förebild. Men det är jag tydligen. Ja, det är kul att höra. Det är första gången jag hör att jag är en förebild inom foto. Det gör en lycklig att höra det. Att folk tycker om det man gör. Även fast man är väldigt inaktiv på sociala medier och sånt. Men personen i fråga kanske vet att jag inte bara jobbar med sociala medier. Vilket jag inte gör egentligen. Jag får ju typ inga pengar alls. Men ja, till svar på din lilla Instagram-inlägg. Jo, det är självklart jag kan berätta för dig hur jag gör med mina Instagram-bilder. Så här kommer en liten tutorial på hur jag gör med mina små bilder. Det första jag gör när jag ska ladda upp en bild på Instagram är att jag tar bilden som jag ska ladda upp, obviously. Och sen så tar jag minneskortet, stoppar in den i datorn, startar upp Lightroom och skickar över bilderna in i Lightroom. Eftersom att jag fotar i RAW så kan jag inte ladda upp dem direkt på Instagram. Ja, ni fattar. Och i Lightroom så väljer jag sedan vilken bild det är jag vill ha i mitt Instagram-flöde. För alla bilder kan ju inte bli bra, det är ju bara vissa specifika som är... håller den där notchen. Och sen, någonting som är väldigt viktigt är att ni ställer in 4:5 upplösning. För då kommer det täcka hela flödet på Instagram. Spara ner bilden i JPEG på maxkvalitet. Och sen så lägger vi till en liten söt vattenstämpel. Så att folk vet att det är jag som har tagit bilden. Och så att ingen annan kan ta den och säga att det är de som har tagit bilden. Spara ner den i en väldigt fin mapp. När vi har gjort det så går vi in i min Dropbox som är sammankopplad med min telefon så att jag kan skicka över bilden från datorn till telefonen. Lägger in bilden i min Dropbox och sen så går vi över till mobiltelefonen. Och på mobiltelefonen fortsätter vi samma resa. Vi går in i Dropboxen och laddar hem bilden som jag för över till Dropbox, vilket är bilden som vi ska ladda upp, obviously. Så vi laddar ner den, sparar ner den i bildströmmen på iPhone som det är i det här fallet. Och sen så går vi in i Instagram därefter, för då har vi bilden på telefonen. Så vi går in på Instagram. Klicka på att ladda upp såklart. Den här delen vet ni ju, det är inget speciellt med det. Sträcker ut bilden över hela och lägger till lite skärpa. För som ni vet, en mindre bild med mer pixlar anses ses vara skarpare, man ska säga. Lägger till en liten bildtext, en väldigt fint beskrivande text. Ett tips är att försöka använda minst 20-25 hashtags, för det är typ där som är det optimala om ni vill nå ut till publik. Så det är så jag gör när jag laddar upp bilder på Instagram. Det är ingen längre eller en mer avancerad process. Eller det är mer avancerat än att ta mobiltelefonen och bara klick ta en bild och ladda upp på Instagram. Men utöver det så är det inte så jättemycket mer avancerat än att jag tar en bild med min systemkamera, skickar över den till datorn in i Lightroom, över till min Dropbox och sen så upp på Instagram. Så det tar inte så där jättemycket längre tid. Och är det så att jag inte har tillgång till min systemkamera och bara vill ha en bild på Instagram, så gör jag faktiskt så att jag tar en bild med min telefon, går in på Lightroom i telefonen, ändrar så att det blir 4:5 upplösning så att den är korrekt och sen så kastar jag upp den. Alltså, jag är inte tvungen att ha datorn, men jag vill gärna ha möjlighet till att kunna få till så seriösa bilder. Jag kan ju även skicka över från den här Lumixen till telefonen och in i Lightroom på telefonen om jag inte har tillgång till en dator. Men ja, nu ska jag sluta köta om det. Nu på senaste tiden har jag faktiskt jobbat väldigt mycket i Blender. Jag har börjat lite med
VFX, lite med GFX och lite med, ja, grafik, 3D-grafik. Så vill ni se lite sånt på kanalen, lite tutorials ifrån min del. Jag har bara hållit på med det i typ 4 dagar, men jag känner själv att jag har utvecklats väldigt mycket inom det här. Ifrån att inte kunna göra någonting i typ Blender till att faktiskt kunna göra ganska mycket i Blender. Jag sitter trots allt kanske ungefär 8-9 timmar per dag och bara matar och försöker lära mer och mer inom Blender. Men det här var allt för den här videon. Om du gillade vad du såg, får absolut inte glömma att trycka på gilla-knappen, dela, prenumerera, kika in sociala medier och allt sånt där skit. Så hörs vi nästa video. Tack och hej, let's stay. Booyah!